Hej san, Välkomna till Jaktiga kanalen. Rasmus här. Idag tänkte jag att vi ska prata lite om Garmin-produkter. Dels ska vi prata om Alfa 200i. Som detta är en produkt som vi får ganska mycket frågor om. Ofta gäller det vad det är för skillnad på den och Alfa 100, Alfa 50 om vi rekommenderar den och så vidare och så vidare. En annan produkt som jag också ska prata om är någonting som alltid sitter på mig som jag använder och det är Garmin Fenix. I detta fallet är det en sjua som sitter på armen. Vi ska prata lite om vad detta är, hur det funkar och vad man har för fördelar med den. Om vi börjar då med Alfa 200 som är Garmin senaste handenhet för hundpejling så har man väl här gjort en hel del uppdateringar. Den första saken som man kanske ser med blotta ögat när man tittar på den är att man har gjort om skärmen ganska mycket. Man har satt en större skärm på denna och den ligger hela vägen ut på handenheten. Som den gamla Alpha 100 så var den lite nedsänkt vilket jag tyckte var lite så där. Jag tycker denna touchdisplay är mycket bättre när den ligger hela vägen ut. Men de största sakerna med Alfa 200 som har gjort att den har blivit bättre Även att du har. Den har blivit lite smartare kan vi säga. Dels har du programmerbara knappar, du har knappar uppe på toppen, här. tre stycken knappar och snarare knappar på sidorna. här. Där du helt enkelt kan programmera och ändra de här knapparna som du vill. Du kan till exempel växla mellan olika lägen. Med knapparna här på sidan så du ändrar vyn som du får här uppe på skärmen. Om du vill gå in på karta eller om du vill gå till hundkompassen med knapparna här uppe. Så du flyttar och ändrar dina menyer och lägen fortare kan man säga. I övrigt om de här tre knapparna använder du ett T5 halsband. Vilket är det enda som den är kompatibel med nu för tiden så kan du även trycka på de här knapparna för att göra vissa kommandon till halsbandet, vilket då är vibration, ton och lyse på halsbandet som du då kan göra med de här knapparna enkelt och fort. Du kanske tränar inkallning med hunden och använder pipsignal. Då kan du alltså använda kanske halsbandet till detta under din jakt. Jagar du med en ståndhund så kanske du kan trycka på knappen och pipa. Då vet hunden att du är i närheten. Eh, kanske kommer på ett besök eller ja. Det finns ju hur mycket som helst att göra. Det är mer en lydnadsgrej. I övrigt då med eh, Alfa 200. Så eh, har man alltså gjort så att man kan ha grupper i den här eh, enheten. Alltså gjort den lite smartare. Eh, vilket då innebär att om jag till exempel jagar på jaktmark A. Eh, så har jag lagt in hundarna som är med i ja, men på det jaktområdet oftast. Då. Som man kanske jagar på, så då kanske jag har kompisarnas hundar inlagda i just den gruppen. Så kanske jag jagar på ett annat ställe. Då kan jag skapa en grupp för det området och ha de hundarna inlagda. Vilket då innebär att när jag kommer till en jakt där jag oftast jagar med samma hundar så kan jag välja gruppen. Slipper hålla på det här och lägga in och ta bort. Många vet säkert att man kan få hundlistan överöst med hundar. Och det kan vara ganska jobbigt ibland faktiskt. Då är ju detta väldigt bra när man har de här grupperna. För jag är med ett jaktlag till exempel så ligger hundarna där och är färdigt. Och är jag på ett annat ställe så döljs de här hundarna då så att de inte är i samma grupp kan man säga. Så det är lite sådana smarta funktioner då som man valt att lägga in i Alfa 200. Som skiljer den ifrån föregående pejlar. En annan sak som 200an har det är den här inreach-funktionen. Den får vi också ganska mycket frågor på. och Detta är faktiskt en väldigt, väldigt bra grej. Som kanske inte så många har så bra koll på. Det bygger på samma funktion som du har i Gamins renodlade inreach-enheter. Nu har vi den då alltså i hundpejlen. Och detta är ju helt enkelt ett sätt för dig att kunna nå omvärlden om du inte har mobiltäckning. Skulle jag nog vilja säga. Den använder ju satellit, eh, vilket du alltid har mottagning på. Eh, och inreachen i eh, Alpha 200 fungerar på det viset att du är tvungen att ha ett abonnemang. Här finns lite olika steg på det. Jag tror det finns tre olika steg. Den billigaste kostar 159 kr i månaden ungefär och den dyraste 599 kr i månaden. Skillnaden på dessa olika abonnemangen är egentligen hur mycket trafik du har möjlighet att använda beroende på vilket typ abonnemang du har valt. Men dels så är det ju SOS som är detta då. Trycker du på den här knappen som är här under det här lilla skyddslocket. Så kommer det alltså gå iväg ett meddelande till en. Vad ska vi säga? En grupp människor som sitter på ett visst ställe som tar emot att du har larmat. Och kommer då fråga om det vad som har hänt. Och det använder du alltså din egna position också. Så personen i fråga som tar emot det här SOS kommer ju se vart du befinner dig. Det är ju en del av detta. Men sen finns det ju andra saker då som kan vara väldigt bra med dem. Beroende på vilket abonnemang du har så har du alltså tillgång till att till exempel skriva ett meddelande. Säg nu att man jagar upp i fjällen så kanske det är väldigt dåligt med mottagning bitvis. Du kanske är ute någonstans. Du kanske behöver kunna skriva ett meddelande, antingen hem till din familj eller ja, vad det nu än kan tänkas vara. Så är detta faktiskt väldigt bra. Dessutom så kan du även då ha så att personer, om du har ett abonnemang, då kan se på en karta vart du befinner dig. Utan att du egentligen gör någonting för att ja men, skicka vart du är. Utan de kan titta på en karta och se vart du befinner dig, vilket också kan vara väldigt bra. Det kan vara så att du inte ens har möjlighet att trycka på den här knappen om du är ute någonstans väldigt otillgängligt. Om det händer något väldigt allvarligt. Men för att ta något exempel då, så det kan det till exempel vara att jag är i väg. Jag kanske ska köra snöskoter uppe i fjällen. Det behöver inte ens ha med jakt att göra. Jag kanske kör i diket med bilen och blir stående. Jag har ingen mobiltäckning på telefonen. Då kan jag använda då min inreach funktion i Alfa 200 till att till exempel skicka iväg ett sms till min kompis eller min fru eller sambo eller vad man nu kan tänkas vara och skriva. Jag kör fast. Jag behöver hjälp. Antingen då berättar du vart du är via medlande eller så kan du ha den här funktionen då att personen i fråga ser vart du är. Så det är ett komplement kan man säga om du kanske jagar eller är på ställen där det ofta är väldigt dålig mobiltäckning. Så det är faktiskt en väldigt, väldigt bra grej. och det, ja, Du kan till och med skicka och beställa pizza med den om vi nu bara leker med tanken. Om du skulle vilja det. Så det finns lite smarta grejer med denna. Och det är som sagt var olika abonnemangsformer som ger dig olika mycket möjlighet att kommunicera. Men en standard ligger på ungefär 159 då. Och det dyraste abonnemanget ligger på ungefär 599 då. Så det är väl det man kan säga egentligen om Alfa 200. Vad som skiljer den emot Alfa 100 och Alfa 50. Och när vi ändå pratar om denna då. Den här klockan jag har på min arm, alltså en Fenix-klocka. Är ju någonting som jag använder varje dag egentligen. Den sitter alltid på. Det är ju en smart klocka. Så den har ju alltså de här funktionerna att du till exempel ser vem som ringer. Du kan läsa meddelanden, du kan se notiser från telefonen och så vidare med klockan. Garmin är ju väldigt stora på just träning. Och det är någonting jag är intresserad av. Jag både springer ganska mycket och jag styrketränare och håller på med lite olika aktiviteter. Och här är ju ett superhjälpmedel för den som är träningsintresserad. Och inte sällan så är ju faktiskt jägare ganska intresserad av träning. Och det är ett väldigt bra hjälpmedel i det. Man kan lägga upp sina Runder, du ser vad du håller för ja men snittfart, vad du har för puls. Ja, de här sakerna då som vi som tränare är väldigt intresserade av att veta och se. Så den sitter alltid på. så när det är det ju ett väldigt, väldigt stort hjälpmedel tycker jag när jag jagar. Jag kopplar denna till min handenhet, min Alfa 200 och ser då på klockan vart mina hundar är. Jag kanske inte liksom sitter när jag är långt ifrån och tittar. För då kanske jag vill titta på skärmen för att se exakt vart hunden befinner sig. och Hur den går och hur spåret ser ut. Men just när jag kanske närmar mig in på ett ståndskall. Då brukar jag alltid stoppa undan den här. För jag vill inte stå och hålla den och titta när den börjar närma sig. Utan då tittar jag på klockan. Får se lite vad jag har för avstånd då in till hunden på ståndskallet. Och där vill jag använda ögonen för att se och upptäcka vad som händer, vad det är hunden skäller på eller upptäcka det här djuret då som hunden skäller på när jag börjar närma mig. Så jag vill inte titta i den här, utan då är det väldigt enkelt och smidigt att bara titta till på klockan. Att Okej, nu är det 80 meter in i stormskallet. Nu är det 70 meter och så vidare. Och det finns även karta i den här handenheten. Det är alltså Garmins topografiska karta som ligger i klockan. Så säger jag att jag till exempel ja men som på björnjakten kanske går längs med en väg. Hundarna är på väg ut mot vägen så kan jag ju se kartbilden på klockan och slippa hålla i denna. Ofta håller man ju i vapnet och har ganska lätt för att vinkla upp den för att titta. Då. Och då ser jag även på kartan då hur hundarna är på väg ut mot till exempel den här vägen som jag står på. Då. Så det finns väldigt mycket fördelar med klockan också. Och som sagt var, är man någorlunda van vid att ha klockan så är det väldigt, väldigt jobbigt att vara utan den. Denna klockan är med solcellsladdning, så jag skulle väl tro att jag kanske laddar klockan. Ja, max en gång i månaden. Den är nog oftast längre tid mellan laddningarna så batteriet håller bra och bara den lilla stunden som man har klockan på laddning så känner man ju faktiskt att man är väldigt naken när man är van vid att ha den. Man ser det mesta på den. Man ser puls på uttavlan. Här kan du programmera och göra hur du vill. Du ser kalorier, du ser höjd, datum, steg. Ja, det mesta helt enkelt. Men just vid träning använder jag den väldigt mycket. Och faktiskt vid jakten. Får titta vart mina hundar är lite enkelt och smidigt utan att behöva kanske hålla denna i handen. Så ja, väldigt bra saker som är väldigt svårt att vara utan när man väl har de kan man väl sammanfatta det hela som. så när det ju så i dagsläget så finns det ju bara alfa 200, alfa 50 och alfa 100. Så de gamla 320 de är ju som ni säkert vet döda produkter om vi kan kalla dem för det. Och det går ju på det hållet. Likadant med kommunikationen med halsbanden så funkar det inte längre att köra med de gamla grejerna. De är inte kompatibla helt enkelt. Men väldigt bra saker. Jag hoppas ni har fått lite svar på hur Alfa 200 fungerar. Vad som skiljer den ifrån 100 och 50. Men en väldigt bra handenhet som jag har använt nu i ja, ett och 1,5-2 ett år ungefär. Och har funkat väldigt, väldigt bra. Så den kan jag rekommendera. Och är det som sagt var så att ni jagar på lite otillgängliga ställen. Eller kanske ute, ofta på otillgängliga platser. Om ni fiskar eller kör snöskot eller vad det än kan tänkas vara så är ju denna inreach-funktionen faktiskt väldigt, väldigt bra. Kan spara mycket tid och kanske till och med liv. Eller om man skadar sig så är det rätt skönt att ha det. Så kolla in dem i din jaktbutik om du har några frågor. De kan säkert hjälpa er med mer. För Det är säkert saker som jag glömmer när jag sitter och pratar. Men jag hoppas att ni har fått lite information i alla fall om dessa produkterna. Så syns vi snart igen. I nästa film ska vi gå igenom någon ny produkt eller något annat. Tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Hejdå!